Minns du din första LAN-turnering som du någonsin spelade? Min första LAN-turnering, den är lite svår för mig att exakt pinpointa, men jag vet att jag spelade, var 2004, så vet jag att jag åkte runt på många LAN med ett lag då som hette Sea Dogs. Och då åkte vi runt på, jag kommer inte ihåg exakt upp det här fanns, det fanns Dreamhack och åkte även på lite så här Night Gibbs på Inferno Online, jag tror det hette Highlander Online fanns också. Mm. Så att vi åkte runt lite så här, här och var där och försökte liksom visa upp oss på svenska scenen. Så att jag kan inte liksom pinpointa. Nej. Fast jo, det är en grej. Inte just här LAN, men det fanns ett internetcafé i Väsby som vi hängde kompisar och så, som vi åkte ner, som heter Skynet. Mm. Som vi åkte och körde lite Night Gibbs och hängde. Det finns inte kvar idag eller? Absolut inte, jag tror inte ens det höll ett år om jag ska säga. Okay. Jag tror inte riktigt den businessen och det intresset fanns inte riktigt där. Men det var ju bara ett år efter det som du blev en del av Begrip också och började din karriär. Uh-huh. Hur blev du en del av det laget? Det var mot, skulle nog säga, slutet av 2004, början på 2005 där, så spelade jag med, då var vi ett gäng från Väsby som hette VXO på den tiden och spelade i svenska elitserien, tror jag det hette, då också. Och då var man tvungen att ha ett internetcafé att spela ifrån. Och på den biten var det, så jag fick ju börja spela med de här grabbarna. Och de var lite halvetablerade inom svenska scenen, så har väl de sett mig när jag har spelat, så frågade de om jag ville prova. Och på den biten var det, och sedan efter VXO så hade vi en ganska bra framgång i svenska ligan. Och jag tror att just mitt namn började dyka upp väldigt ofta, att jag var väldigt ung och jag var väldigt talangfull liksom. Mm. Så att där någonstans så tror jag då att Begrip-grabbarna fick nosa mig och på den biten var det. Ja, det började väl egentligen där i Sydkorea. Var det den första stora turneringen som du var på? Ja, det var min, alltså det var ju verkligen, jag joinade Begrip och sedan var det egentligen ingen snack om saken, utan jag joinade laget, så var det första de säger att vi ska åka till Korea. Och det var ju inte så att det handlade om en vecka i Korea direkt i Sydkorea, utan det var ju vi ska vara där i 3 månader. Mm. Och det var ju inte det lättaste för mig att, för då hade jag precis börjat gymnasiet också. Och det var ju inte det lättaste att försöka säga till mamma och pappa att vet ni vad, nu har jag gått med det här laget. Nu är det så att vi ska sticka till Sydkorea i 3 månader. Så jag kommer skita i skolan, bara så att ni vet, så tar vi det därifrån. Det liksom gick ju inte hem hos dem. Men på något sjukt sätt så, alltså måste jag varit sjukt läskigt. Jag har inte riktigt pratat med dem om det, men jag kan tänka mig att det var sjukt läskigt ändå, för de gav mig ändå chansen. Alltså de båda godkände ju. Ja. Och liksom, om du tror på det här så gör din grej. Men samtidigt måste det vara sjukt svårt för dem att släppa sin 16-åriga unge 3 månader i Sydkorea. Men de gjorde det, och jag är jäkligt glad över att de gav mig den chansen, för det har ju blivit en bra karriär efter det. Ja, det får man säga. Och ni vann ju den turneringen också. Mm. Ni tog hem $50,000, tror jag. Alltså $50,000 på den tiden. Alltså grejen var att jag var så jäkla i extas när vi vann det där. För just att det var min första, alltså som du nämnde, var det min första internationella turnering. Alltså jag har aldrig gjort någonting av detta innan. Jag hade åkt på lite Småland, men det var inget mer än så. Utan här kom jag in och fick spela mot världens bästa spelare, världens bästa lag. Och så går vi och vinner hela skiten, ursäkta språket, men alltså det var så mäktigt på något sätt. För sedan när jag kommer hem, så när pengarna väl kom in på kontot, så liksom kunde jag visa mamma och pappa att här har ni, så här, det här lyckades jag skrapa ihop på 3 månader. Och det var ju en stor summa pengar för mig att ha på den tiden. Och jag gick jag körde vilt på mitt pojkrundet. Jag köpte typ första plasma man kunde köra, alltså plasma-tv. Jag tror plasma precis hade släppts eller vad det var. Jag köpte plasma, jag köpte biosystem, jag köpte grymmaste soffan de hade från Ikea. Vet, jag pimpade upp mitt pojkrum så mycket jag bara kunde. Så jag var typ, när jag kom hem från Korea så var jag bland de populäraste killarna att hänga med, just för att jag hade senaste tekniken. Vad sa dina polare från gymnasiet liksom? Nej, men alltså jag tror, alltså jag tror, det är lite skumt för mig, för jag tror ingen riktigt förstod. Alltså jag tror fortfarande att ingen riktigt förstod vad det är jag gjorde. Alltså visst, jag kunde ju berätta att jag spelade Counter-Strike, jag gjorde det här, jag har rest dit. Men jag tror liksom ingen förstår, alltså att det ens funkar. För de, men så här, hur får du pengar? Eller alltså, hur fungerar allt det här? Så det var ju väldigt mycket frågetecken. Det var ju mest de såg mitt materiella liv. Så,
De bara köpte det och så bara var det ingen mer med det. Mm. Och sen nästa steg blev ju Fnatic. Mm. 4 år som var historiska liksom. Mm. Hur blev du en del av det, den Fnatic-uppställningen? Och varför lämnade du Begrip? Ja, efter vi vann där i Sydkorea så... Jag vet inte, det var lite så här skakigt i laget ganska snabbt efter. Vi hade lite äldre spelare då, Kalippo och Iskall hette de. Jag tror att de var, kan de ha varit 24-25 på den tiden. Och de kände väl att resandet inte var så här jätteroligt, utan att de skulle nästan vilja tona ner lite. Så att vi hamnade i en så här skum situation där ingen, alltså där vi inte riktigt spelade eller tävlade, utan jag tror vi spelade bara en till tävling efter den WG 2005, och det var CPL 2005 i Dallas, och det var den sista träningen vi gjorde, och det gick liksom inte bra alls. Vi hade inte alls samma liksom lagsammanhållning och känslan var inte där, och vi presterade ganska dåligt. Det var ju höga förhoppningar på oss, vi kunde inte prestera, och sen efter det så följde ganska bara platt. Alltså folk ville inte spela mer. Och Fnatic på den tiden också hade redan funderat på ändringar. Och jag tror ju att vi begriper det laget. Speciellt jag, Temple och Robban var ju väldigt intressanta för andra svenska organisationer då, i och med att vi var ganska unga och fortfarande väldigt taggade på att spela. Så att de frågade för att vi ville haka på. Eller jag och Temple var det. De frågade. Så vi hakade på där. Ja. Hur var det med den framgången som ni hade under Fnatic? Hur var det att liksom leva i det laget och vara liksom på toppen och bäst i hela världen? Liksom? Ja, det var också... Alltså, det sjönk liksom aldrig in för mig då heller. Utan det var mer att jag tyckte alla... Det var så jäkla spännande tid då, för det var så många bra lag just då. Och det fanns även flera svenska lag som var väldigt bra. Men någonstans så lyckades vi dra ifrån där i Fnatic, speciellt mot slutet. Men vi hade... en väldigt bra start. Alltså det var en bra grupp. Alltså, de hade fått upp bra talanger och liksom egenskaperna klickade även utanför spelet. Så vi hade ju väldigt kul, och jag tror det speglades sedan i resultaten också. Sen var det väl 2009 som Get Right kom in i Fnatic, va? Hur kändes det som att det klickade direkt då liksom mellan er två också? Med Get Right så var det faktiskt... Det som han hade för sig, det var just att han var så här, otroligt bra. Men han hade svårt, för han hade ju provat, innan han joinade oss så provade han med lite andra lag. Mm. Han spelade även i SK, han spelade i Lions hette de också. Så han hade provat lite svenska lag, men han fick liksom inte riktigt, han fick liksom inte platsen. Men rent spelmässigt så var han ju individuellt den bästa spelaren som jag har sett. Mm. Och även mitt lag, och där kände vi när möjligheten fanns att plocka in hand, och liksom var det jackpot för oss, för att vi såg potentialen. Och sedan när vi tog in han så märkte vi direkt att han kommer ju liksom bära oss till vinster utan dess like. Men det tog ganska lång tid innan vi liksom började klicka mer privat, utan det var en liten sån här utveckling som har kommit genom åren. Det var inte så att vi instaklickade som så här, bästa polare, shit, där kommer vi komma hur kul som helst, utan det var på en arbetsnivå först, och sedan utvecklades det till någon vänskap. Mm. Svårt att tänka sig att ni skulle vara lagkamrater så långt senare som 2019 liksom. Ja. Även om ni inte är det nu. Nej, jag kommer ihåg bland det första jag sa när han joinade också. Det är så här, när han väl joinade vårt lag, då sa jag till honom att finns inte en stund där jag vill inte möta dig. Alltså, du är den bästa spelaren jag har sett och spelat med och spelat mot. Så att om du skulle sätta sig i ett annat lag, det går inte. Så att jag var väldigt inställd på att vi skulle ha en lång karriär tillsammans. Vilket vi fick, vilket jag är väldigt tacksam över också. Men vi har haft en otrolig karriär, så det är kul. Ja. Och sen, hur gick det till när ni bytte från Fnatic till SK? Och varför gjorde ni det bytet? Ja, Fnatic SK, det var... Det bytet var lite oklart. Alltså det slutade väldigt dåligt, men i grund och botten så var det ju så att jag, Get Right och Gux på den tiden kände väl att DSN och Khan inte hade det som krävdes längre för att vi skulle kunna vinna turneringar. Så att vi bestämde oss för att prata med organisationen och säga att vi skulle vilja plocka bort de här två. Vi skulle vilja in de här, och så kör vi vidare på det. Sedan såklart, alltså det fick ju de... Ja, så pratade vi öppet om det. De två höll inte med. Och Fnatic valde ju... Ja, alltså, historien har ju visat sig. Men Fnatic valde ju att behålla Khan och DSN. Och
jag och Get Right gick vidare till SK med de vi hade tänkt spela med. Och Gux valde att inte hänga med oss utan stannade även i Fnatic. Mm. Så att det vart lite, inte bad blood, men det vart ju lite alltså såhär, otrevligt. Mm. Det var liksom, alla var väl inte riktigt, höll ju inte med varandra, men vi gick åt två olika håll. Tyvärr vann ju de den fighten första turneringen där. Mm. Ja, Karin är ju kvar i Fnatic idag. Mm. Har ni snackat något om det liksom så här i efterhand överhuvudtaget? Nej, jag tror vi kan väl sitta och skoja ibland och prata om det. Men det är ingenting vi reflekterar över längre, utan det var ju någonting som hände där och då. Men vi pratar till och från. Vi har ju fortfarande spenderat väldigt mycket tid tillsammans. Vi har gjort väldigt mycket i spelet också. Så att, det är en bra vänskap. Mm. Och jag är glad för hans skull att det går så bra för han i Fnatic också. Mm. Ja, 2012 så kom ju bytet till CSGO, lämnade 1.6. Du och Getrate var med och startade upp NIP igen. Och jag kommer ihåg då att det var väldigt många som såg dig och Getrate som att ni svek 1.6. Mm. Och liksom, ja, det var lite, ganska mycket hat på internet och sådär. Hur upplevde du liksom den tiden? Alltså jag tyckte att 1.6 liksom var inne på sina sista andetag. Och det kändes inte, alltså för då hade ju... Ja, men däromkring så hade jag ju förhållande också. Pengarna fanns ju inte riktigt där i 1.6 heller. Lönerna var inte alls lika stabila, lönerna var väldigt låga. Så att man har ju även alltså, hyror du måste betala, mat och allt. Liksom, jag fick inte ihop det att funka helt enkelt. Mm. Och någonstans då så var man tvungen att chansa på någonting nytt. För ja, 1.6 var på väg att liksom försvinna. Och då kom Go upp i samma veva och då... kontaktade Totte mig och frågade ifall jag ville prova. Och där såg jag en chans då att kunna förlänga den här karriären lite till. Men det var ganska mörkt, för jag... Det var just under det skiftet där, så mörkt var det väl inte, men... jag fick ju liksom börja tänka lite längre fram då. Så då började jag även plugga och började jobba vid sidan av 1.6. Så pluggade, jobbade och spelade just för att få upp pengarna och eventuellt då... försöka satsa lite mer på framtiden, i och med att jag missade gymnasietiden där. Så det var lite ämnen jag behövde ta ikapp. Ja. Så att just där omkring så hade jag även... pratade jag mycket med Sandra och min fru. Där vi försökte diskutera fram hur vi ska göra för framtiden. Men någonstans så sa jag i alla fall att ge mig ett år med CSGO här. Så bara för att se vart det kan leda liksom. Mm. Hon sa kör på, kör, du får ett år. Nu är vi här. Mm. Så det var många, många saker som jag oroade mig över. Men samtidigt så är jag rätt trygg i mig själv när det kommer till spel. Så att jätteorolig var jag inte heller. Men vi fick även hjälp för att vi valde att ta in två stycken som då har spelat Source. Vilket spelet är någon slags uppföljare till. Eller om man ska säga. Det liksom är väldigt lika i motorn och uppbyggnaden av spelet. Så vi tog in de två som kunde då hjälpa oss med... Friberg och Fifflaren. Ja, precis. Ja. Som kunde hjälpa oss väldigt mycket med just såna här saker. Mm. Och ja, det blev ju en Insta-succé. Mm. Ja, ni vann 87 raka. Mm. Kommer aldrig att upprepas igen. Hur var den tiden? Var det för lätt? Ja, alltså jag skulle säga att det var för lätt. Alltså jag tror att vi lyckades hitta alltså den perfekta mixen av spelare. Mm. Alltså vi hade, då hade vi Totte, vi hade mig, vi hade Exist som precis hade vunnit turneringen 1.6 och var en hyllad in-game leader. Vi tog även in två stycken starka svenska Source-spelare som också har erfarenhet från stora turneringar. Så det var liksom bästa kombinationen från två världar som slogs ihop och det liksom bara fungerade så pass bra. Jag tror det liksom var över förväntan för oss alla. Mm. Ingen hade ju vågat hoppas på kanske 10 raka matcher, absolut. Men 87 matcher, där någonstans blir bara löjligt även för oss. Tror du det drabbade er framöver att ni kanske inte kände att ni behöver träna lika hårt som alla andra och så kom de i kapp tack vare det? Ja, jag tror mot slutet i alla fall när vi var uppe här mot upp och nosade på 70-80 matcher i rad. Så där någonstans så började det ändå sätta sig i huvudet. Men jag tyckte att vi hanterade det väldigt bra ändå. Utan vi började nästan, men det är ju ganska dumt också, men vi började någonstans mentalt förbereda att det här kommer ju ta slut. Mm. Alltså, visst, vi krigade ju för det. Vi fortsatte ju prestera, men vi insåg även att det här kommer ju inte hålla i all oändlighet. Så att vi började någonstans ändå förbereda att det här kommer ta slut. Och sedan
så tror jag att det hade en stor på när vi väl förlorade det och sedan fick vi lite dåliga resultat i följd. För det var inte så att vi var vana att förlora direkt. Mm. Så att när man inte vinner, även om vi kom till final och förlorade finalerna, så kan man ändå tycka att det är så här, nice, vi kan jobba vidare på det här. Det var ju inte så, utan det enda vi kände smaken av, det var ju vinst. Det är det enda vi har liksom haft senaste året. Mm. Så att det var ju skumt och det började ta på laget så här bit by bit i träningen. Och sen så började de ju med Majors igår också. Mm. Och ni kom till finaler de två första, förlorade de två finalerna. Hur liksom betydelsefullt var det att till slut vinna den där tredje i Köln? Det kändes otroligt skönt, för att det kändes som att vi var man är aldrig berättigad till något, men på något sätt kändes det som en sån solklar grej för oss att vi ska vinna en Major. Jag tror nog att de flesta kan hålla med om att vi borde ha vunnit första, vi borde liksom varit det första laget som var Major. Jag tror Fnatic var ju underdogs i den finalen. Vi var överlägsna då också. Vi slog vårt största motstånd Verigames i den turneringen och mötte Fnatic i finalen, och där ska vi nog vinna 10 av 10 matcher, men tyvärr så gjorde vi inte det. Sedan förlorade nästa igen, jag tror det var Katowice mot polackerna. Mm. Så att, ja, det var otroligt skönt, och det kändes som att det var justice för vårt lag, den femman, att få vinna en Major. Mm. Jag vet att Exist har berättat att året efter, 2015, så var det nära att du och han lämnade för G2. Mm. Kan du berätta om vad liksom, anledningen var till det och varför ni stannade till slut? Nej, men det är lite som jag var inne på innan. Det var just att det gick ju bra för oss. Mm. Jag tyckte som lag att det gick bra. Alla håller nog med om att det gick okej. Okay. Alltså, vi kom till majorfinalen fortfarande. Vi kom till semi hit och dit, kvarten hit och dit. Men jag tror att just att vi inte vann någonting på samma sätt som vi gjorde började liksom förstöra folk lite. Alltså, vi liksom visste inte hur vi skulle behandla varandra, hur vi skulle vara. Alltså, motgångar var ingenting vi riktigt kände igen. Så då började väl folk tänka alternativa lag. Så att jag tror Get Right var ju först med att börja försöka ta sig ur. Och där någonstans när han började, då bestämde vi någonstans tillsammans. Okej, men då vi hoppar skepp här. Vi provar någonting nytt allihopa. På den biten var det, där började jag Exist och prata bland annat om att göra någonting annat. Men sedan så vet jag faktiskt inte vad som hände, men alla de här möjligheterna liksom bara rann ut i sanden eller händerna på en, och jag vet inte, sen slutade vi upp och bestämde oss att vi kör på. Ja. Och kör på än idag. Ja. Och men hade det nått alla de här fifflaren uppgifterna som kom ut nu och sådär, hur har det varit för er liksom att leva under när det var som värst storm kring det? Var det stressigt för er och att det var så mycket kritik mot Nipp och sådär liksom under den perioden liksom när han kom med de uppgifterna? Ja, alltså det är klart, alltså det är tufft att hamna, alltså att vara en del, alltså liksom spela i ett lag som får så mycket kritik. Det är såklart det är tufft, men sedan är det ju inte riktigt mina bitar att ta heller, utan det är något som får skötas med det som läggs fram och sånt. Så att det är, jag försökte ändå fokusera på mitt, vilket är att spela. Mm. Och sedan försökte jag lämna det åt sidan. Mm. Ni gick igenom en lång period där ni hade liksom svårt att ersätta fifflaren. Det var, ni har gått igenom många alternativ med Makelele, Allu och så vidare. Tycker du också att det känns så att ni aldrig liksom hittade rätt person för den femte rollen? Ja, jag kan nog tycka att vi har gjort lite dåliga val därefter fifflaren lämnat. Vi var väldigt snabba på att leta efter fel, lite som jag var inne på, att vi visste bara vad vinster var, vi kunde inte ta förluster. Mm. Så när fifflaren lämnade och vi fick in Michael Ehle, så gick det ju alltså väldigt bra. Vi kom ju till majorfinal igen. Vi förlorade den på, alltså, så tajt det bara kan bli. Vi förlorar på övertid. Och sedan går vi och vinner Assembly i Finland. Och sedan förlorar vi en. Och vi är ute i gruppen i Stockholm. Mm. Och där någonstans så bara brister det direkt för laget. Och bara, nej, det här funkar inte. Mm. Så att vi var väldigt snabba på att liksom bara plocka bort spelare. Så jag tror de flesta ångrar sig också. Även med Allu så gick det bra. Alltså vi letar efter någonting som inte fanns. Alltså det gick inte att hitta. Vi ville tillbaka till 87-0. Mm. Men
desto snabbare vi hade insett att vi kommer aldrig få det igen, utan liksom bara kunna vara med och tävla om första plats. Det är det vi borde sträva, alltså att vi känner att vi är med i fighten, men vi nöjde oss inte där, utan vi ville ha det lilla extra som gjorde att vi vann allt. Men det lyckades vi inte riktigt hitta. Men det känns ju som, eftersom ni hade den 87-0 vändan och allt det där och var så överlägsna, så känns det som att era fans förväntar sig att ni ska vara där hela tiden. Och därför har ni fått mycket kritik också när det går lite sämre och sådär. Hur ser du på all den kritiken ni får när det liksom, när ni har dippar? Alltså jag tycker att jag tar det ganska bra. Jag förstår dem också. Alltså vi ska vara ett lag som är med och fightas om trofén. Vi ska inte vara det laget som åker ut där och liksom har det kämpigt, utan vi har ju varit Sveriges största lag, och det är såklart, jag kan ju hålla med dem till en viss del, alltså att man får kritik, och det får man ju ta, utan vi vill ju också prestera på absolut högsta nivån. Men jag försöker liksom inte ta åt mig för mycket heller, utan jag vet att vi jobbar hårt och försöker vårt absolut bästa. Funkar inte alltid, men det är bara att tåga på. Och nu till slut så lämnar jag, skriver upp här, du och Getrade spelar ihop i 3902 dagar totalt. Och han lämnade nu till slut i år. Hur var det när han lämnade för din del efter så lång tid? Alltså det var lite tufft. Det kan jag inte ljuga. Men vi, alltså det var liksom, där dialogen har varit igång lite. Alltså att man ändå börjar förstå att, alltså att vi kanske börjar nå vägens ända tillsammans. Men det var tufft när han väl lämnade och jag spelade min första turnering utan han, så var det ju väldigt annorlunda att inte höra hans röst något mer. Du vet, man sitter och spelar, du vet, high-fivear han och, ja men du vet, allting som bara, för det är ju han jag har varit med de senaste 10 åren. Så det är klart det var skumt, men jag tror vi båda tog det ändå och hanterade det väldigt bra. Vi pratar ju fortfarande, det är inte så att vi bara slänger allt, utan vi pratar fortfarande, vi är bra vänner, så att jag hoppas att han hittar någonting. Men just det att få barn, hur har det förändrat din, hur du ser på livet och som CS-proffs och allt? Nej, alltså jag tycker det är en sjukt mäktig känsla att bli förälder, och sedan får vi ju, både jag och Sandra har en väldigt öppen dialog. Just det, att jag reser väldigt mycket, men man är ju lite mer orolig över flygen. Det är inte bara jag och Sandra nu, utan man vill ju finnas där för henne, för Vera också. Så att man ser liksom saker på andra sätt. Jag vet inte, det är mycket saker man ser annorlunda. Men det är just det med spelandet, så försöker vi väl. Det är tufft att resa hela tiden, speciellt när hon är så liten också, att man är borta mycket. Men så är det för många också inom sporten. Det gäller bara att man har den dialogen med varandra och vad som funkar, och sedan försöka ta det därifrån. Är det svårare att hålla motivationen uppe sen du fick barn? Nej, jag tycker ändå att, alltså, min motivation finns där. Jag skulle ju vilja att jag kan kolla tillbaka på den här tiden också och känna att jag inte bara var kvar bara för att, utan att när hon växer upp så kan hon se att fan, din gubbe, han var kvar länge, han höll sig kvar och han spelade mot ungdomarna och han var fortfarande bra. Så att jag vill väl fortfarande bevisa att jag kan. Och Sandra supportar mig också. Så att nej, jag tycker inte det påverkar motivationen, och något så vill jag liksom kunna prestera ännu bättre för att kunna säkra en ännu bättre framtid. Om vi går tillbaka till CS den dag, så är ju Twist och Plopsky era nyaste förvärv, och alla har varit väldigt imponerade över hur det har sett ut. Hur känner du själv över den nya uppställningen? Jag tycker det känns klockrent faktiskt. Det känns som att Twist speciellt då har liksom tagit av belastningen från mig med AWP och låta mig spela den mer stilen jag är van att spela. Så just den biten tyckte jag var klockren. Jag tycker Plopsky också är en otroligt talangfull kille, som liksom nu får chansen att bevisa sig. Han var ju ett fan av Nipp när han var liten. Han har bilder med Friberg. Så det är en väldigt rolig historia. Och han är ju otroligt duktig. Så jag är imponerad av honom att vara 17 år. Och liksom kunna prestera på den nivån som han gjorde nu i Blast till exempel. Att liksom komma in och vara så kylig och prestera. Det är fantastiskt. Påminner lite om mig själv när man var 16-17 där. Han var knappt född när du började spela. Ja, jag tror vi har pratat om det. Jag tror liksom att han måste ha varit så här 1 år eller något. Alltså det är ju något så här löjligt, 1-2 år när jag vann min turnering liksom.
Så att, ja, det är lite löjligt. Det är även med Resi, det är många. Så man börjar känna sig gammal även om man inte vill det. Mm. Hur långt tror du att ni kan nå med tanke på att det har sett så bra ut hittills? Jag tror och vad är målet? Målet är väl att liksom komma tillbaka till en, alltså där vi svårt att liksom sätta fingret och så här, vara nummer ett. Det vill väl alla liksom sträva efter, men jag tror realistiskt så, alltså bara vi känner att vi kan vara med, liksom komma till finaler och känna så att vi kan fightas där och liksom plocka med oss lite liksom vinster. Mm. Hade varit otroligt skönt nu, för nu har det gått några år av torka utan att lyfta en trofé. Så att liksom vara med, och det kändes bra nu i Blast när vi ändå var där, och jag tycker ändå när vi reflekterar över matchen så borde vi liksom kunna stänga den första kartan i alla fall. Så att det är liksom små grejer som vi nu kan ta vidare och jobba på. Så att alltså, vinna turneringen och nästa framtiden är absolut inte omöjligt. Det är någonting vi strävar efter. Mm. Och sen Twist kom in då och tog över AVP:n. Hur ser du på din roll i laget nu? Jag känner att jag har fått tillbaka min tidigare roll lite. Där jag är lite mer fristående som spelare. Jag kan göra lite mer individuella plays där jag även kan styra och ställa, för jag är vanligtvis en väldigt aggressiv spelare, så att hitta luckor i försvaret och sånt och även liksom försöka vara lite mer så här in your face spelare, våga utmana folk är någonting jag gillar, och det kunde jag inte riktigt göra med AVP på samma sätt, utan man hamnar ju per automatik längre bak och kan liksom inte ta samma initiativ. Mm. Men det har jag fått tillbaka nu, och det är därför jag tror också att det börjar lossna för mig individuellt och prestationen börjar komma upp igen, för att det känns som att jag hittar tillbaka dit jag ska vara. Jag vet att du är en av dem som börjar med krigen nu också. Mm. Hur ser du på den här metan? Tycker du att den är för stark? Jag är lite kluven på den biten. Jag tycker när man kollar på andra spel så ändras det ju oftast metan hur det ska spelas. Och CS har ju alltid varit samma typ. Du har Akon, du har Colten, du har AVP. Mm. Och eventuellt så kan du kasta in en Deagle. Så har ju liksom CS sett ut. Så jag tycker att det har varit lite kul när både Augen och nu Esken, krigen, har kommit in och liksom ändrade lite. Nu märker folk, shit, det finns andra vapen än AK och Colt. Visst, nu kanske det visar sig att den kanske är lite för bra, och det ändrar lite hur man approachar saker i spelet. Så att en liten fin justering där hade ju inte skadat. Men jag tycker absolut det är intressant att liksom prova lite andra saker. Sen tänkte jag på, eftersom din karriär var så lång så har ju allt utvecklats inom e-sporten, speciellt kanske pengarna som är involverat i allt det här, och om du förr i tiden köpte plasma för pengarna, vad gör du nu för tiden för de pengar du tjänar? Nej, alltså nu har man väl tonat det lite, man är inte lika galen och bara kasta pengar direkt, nej, men vi köpte hus nyligen, så vi har väl sparat upp lite genom åren och köpt hus nu, så att vi försöker väl bara hitta liksom, ja, bygga vår framtid, eller liksom göra klart vår framtid, vart vi ska bo och liksom sådana praktiska saker nu. Så att huset har vi precis köpt, så att nu är det bara att börja spara igen. Om du får välja en höjdpunkt och en lågpunkt från din karriär hittills, vad skulle du välja då? Höjdpunkten för mig kommer vara Assisted Career 2005. Jag kommer alltid värdera den högst, för att det var det som liksom bjöd in mig till vad det har blivit idag. Och lågpunkten var nog när vi åkte ur Medium för första gången med NIP. För det var vi nog inte beredda på att göra. Och sedan att vi inte lyckades ta oss in igen på 2 år. Så att det var nog lågpunkt i min karriär. Ja, hur var den perioden? Det var en ganska lång period när ni inte kom in i Majors överhuvudtaget. Hur kändes det? Det måste vara ganska främmande. Ja, det var väldigt tufft. Alltså just att från att vara det laget som alltid var i final i Majors till att vara laget som inte ens kommer in i Majors. Det var liksom stor kontrast på det. Och det var just speciellt svårt för att pressen var så stor att lyckas nu i Majors. Så att när vi väl hade åkt ut, då förväntade sig alla att de kommer tillbaka in nästa. Så det hände absolut inte. Och inte nästa heller, och inte nästa heller. Så pressen blev liksom bara större och större och större. Och till slut så blev Majorn någon sån här skrämmande monster som bara, shit, kommer vi klara av och liksom det nästa, eller liksom ta ner det här? Men det gjorde vi till slut i alla fall. Men nu är vi tillbaka på ruta 2 där vi åkte ut igen. Och tycker du det räcker med Majors i CS, eller borde det finnas någon större turnering som avslutar varje år eller varje säsong på något sätt, som en The International för CS eller något sånt? Ja, jag hade velat sett att man
Jag hade absolut velat sett någon slags ändring i CS där. Först och främst skulle jag vilja att man tonar ner lite på turneringar, att man får ett lite mer hållbart schema, även inte bara för oss som eller spelar utan även för folk som kollar, för just nu är det väldigt mycket att kolla på. Men att liksom ha någonting som avslutar året som international eller Worlds för League hade ju varit liksom kanon, tror jag, för alla inblandade, för då har du liksom här är hela året och nu kommer vi få ett avslut för året, vilket lag kommer komma ut som etta. Mm. Och det hade jag hade tyckt var otroligt häftigt och roligt för alla involverade. Mm. Och du som har varit med i 15 år kanske har ett ganska bra perspektiv på hur, finns det några sätt som du tycker e-sporten borde bli bättre på eller något sätt som det kan utvecklas på framöver? Jag tycker alltså att det är ganska självgående lite. Alltså faktiskt, jag tycker e-sporten alltså gör sig ett bra tempo. Just nu är det mycket som styrs av att spelutvecklarna själva, till exempel Fortnite, så är ju företaget bakom och är med och styr lite hur spelets utveckling och hur det ska växa, vilken typ av approach de vill ha. Så det är lite bortom ens kontroll, men jag tycker ändå att man når ut till dem man vill nå ut. Mm. Om det är något så är det väl just att medier i sig börjar liksom ta tag i det här också och hänga på nu och liksom vara med i utvecklingen också. Vet jag att Danmark är väldigt duktiga på liksom hänga med och prata och vara med på träningar och sånt. Så att just lite mer så här media och sånt skulle jag nog vilja se. Så att även föräldrar kan förstå vad det handlar om. Och att man får lite mer svar från alla inblandade också. Mm. Men just nu i din karriär, du har inga alls tankar på att avsluta karriären framöver? Eller några passionstankar alls? Nej, jag tycker inte alls att jag har. Alltså det kom ju nästan, det känns som att det, den liksom frågan hade dykt upp sedan jag var 25. Ja. När man ska lägga av. Men så länge jag känner mig motiverad, vilket jag är, och så länge jag känner att jag kan prestera och liksom vara med och tävla mot de andra, så ser jag ingen anledning till att sluta, för jag tycker det är otroligt roligt. Så att nej, inga planer på det. Har du någon plan för vad du vill göra efter karriären sen när det väl händer? Förhoppningsvis långt in i framtiden. Ja, men man tänker väl, alltså det är väl klart jag tänker lite så här, shit, vad ska jag göra efter? Men samtidigt känns det så väldigt brett just nu med sporten, liksom så här, vilken typ av väg vill jag gå? Mm. Det känns som att möjligheterna finns ju där också. Vill jag kanske jobba behind the scenes bakom en turnering? Eller vill jag fortsätta i en organisation? Eller vill jag bli en kommentator? Alltså det känns som att liksom, vill jag vara med och utveckla svenska ungdomar? Alltså liksom hjälpa ungdomarna i Sverige? Och liksom, det finns så mycket och det är så svårt att veta vad jag vill göra just nu. Men jag kommer att komma underfund med det när det väl börjar närma sig. Men det känns som att möjligheterna finns där och... Definitivt något definitivt i e-sporten. Definitivt inom e-sporten, så mycket kan jag lova. Ja, det låter lovande. Och sen tänkte jag fråga dig om, du nämns ju ofta som en av tidernas bästa CS-spelare. Du brukar alltid stå mellan dig och Neo. Hur känns det för dig att få den titeln så ofta som du får den? Jag är ju smickrad, jag ska inte ljuga och säga det. Men det är även svårt för mig. Alltså, jag har svårt att se mig själv... Alltså som den bästa genom tiderna. Alltså jag har svårt, det är liksom svårt för mig att ta det. Men det är kul att folk tycker det. Och sedan om jag ska välja han eller mig så kommer jag alltid välja han. För jag tyckte att han var så otroligt duktig i 1-6. Men det är väl lite som Messi och Ronaldo. Alltså folk kommer alltid välja det ena eller det andra. Och det är väl lite så diskussionen går här också. Men ja, smickra det. Hur var det att möta Neo i 1.6 när han var som bäst? Jobbig. Han hade en förmåga att liksom... vända matcher och lägen till sin fördel om och om igen, så att riktigt pain in the ass att möta. Och när du väl slutar någon gång i framtiden, hur vill du att folk ska minnas dig då? Att jag också var en pain in the ass att möta, en dryg jäkel. Nej, men jag hoppas att folk, jag ser mig ju själv som alltså så här, alltså individuellt väldigt duktig, så att när jag väl är med i matchen, då är jag med i matchen och då vinner jag matcher. Att jag liksom inte sätter skräck, men att de ändå känner sig liksom, shit, han håller där, vi går inte dit. Men att de något sånt. Vad tror du det som har gjort att du har hållit så länge på så hög nivå? Det är också en svår fråga. Jag tror att det är, alltså mycket handlar om motivation. Det är inte så att vi utövar en fysisk sport. Så att där liksom kommer jag inte hamna efter. Utan jag tror motivationen är det som är drivande i CS och att man rent mentalt liksom är förberedd i matcher. Och jag har ju spelat väldigt länge. Mm. Jag vet vad jag är kapabel till. Jag vet vad jag kan göra. Och så att, jag känner mig bekväm. Jag ser ingen
liksom att jag saktar ner på något sätt heller som spelare. Så att jag tog på.